Det är man inte precis van vid. Jag heter Mattias Hagberg och är journalist och författare och håller i de här samtalen, de här afterworken med forskare. Idag ska vi prata om gängkriminalitet. Och man kan väl kanske säga som så här att under de senaste åren så har kampen mot den grova organiserade brottsligheten stått i centrum i den politiska debatten i väldigt hög grad. Och kampen, som man brukar säga, mot de kriminella gängen har på olika sätt intensifierats. Bland annat så presenterade regeringen hösten 2019 ett 34-punktsprogram med åtgärder mot gängkriminalitet. Men trots detta så menar många att gängen håller delar av våra städer i ett järngrepp och att vi varje dag kan läsa om nya skjutningar och sprängningar och så vidare. Så tanken är idag att vi ska försöka rota lite grann i det här och fråga oss helt enkelt, vad är gängkriminaliteten för någonting? Vad beror den på? Vad kan man göra åt den? Och hur ser eventuellt framtiden ut? Vi kommer prata en timme här framme. Vi kommer ha en halvtimmes, eller efter en halvtimme ungefär så kommer vi ha en liten paus så att ni kan köpa öl. Och på slutet kommer vi ha en halvtimmes frågestund också. Och då kommer det gå till så här idag att ni inte kommer fram hit och ställer frågor som vi har gjort tidigare, utan att man kan ställa frågor i kommentarsfältet på Facebook-eventet. Och det beror bland annat på att vi streamar det här eventet också, så att det sitter en del personer hemma och tittar på detta. Och så kommer jag att få de här frågorna skickade till mig. Så ni som sitter här inne och vill ställa frågor mot slutet, ni kan helt enkelt gå in på Facebook-eventet för det här tillfället och skriva in era frågor där. Så kommer en av mina kollegor här moderera det och skicka det vidare till mig. Sen måste jag fråga bara, det ekar väldigt mycket när jag pratar här framme. Gör det för er också? Nej? Då kanske någon ljudtekniker kan hjälpa oss här framme så vi slipper höra oss själva två gånger. Hur som helst, jag har en jättefin panel här med fyra stycken forskare som på olika sätt kan mycket om de här frågorna. Närmast med här sitter Kristina Ahlstam. Ni har så långa titlar, om man ska säga, så jag kommer fuska lite grann och läsa innantill. Men du är i alla fall doktor i socialt arbete på Göteborgs universitet. Och du forskar på strukturellt missgynnade förorter och exitprocesser ur kriminalitet. Välkommen. Bredvid dig sitter Anna Hedlund och du är forskare i socialantropologi. Och du har kommit hit från Lunds universitet. Och du forskar på våld, kriminella miljöer och brottsförebyggande arbete. Välkommen du också. Och så har vi Jari Kosmanen som är professor i socialt arbete och kommer från institutionen för socialt arbete Göteborgs universitet. Och du har bland annat tittat mycket på förhållandet mellan maskulinitetsnormer och brottslighet. Välkommen du också. Och längst bort ifrån mig här sitter Mikael Björk som är professor i sociologi. Också på Göteborgs universitet och som bland annat forskar på polisarbete, gängbrottslighet, gatugäng och organiserad brottslighet och sånt. Du har dessutom ont i ryggen, så om Mikael kommer börja röra sig lite grann här på scenen så beror det på det. Välkomna alla fyra. Jag tänkte att vi skulle börja lite så här vetenskapligt eller forskningsseminariemässigt nästan med att ni får berätta för mig vad ni lägger i ordet gäng. För jag tänker att det är ett sånt där ord som man numera slänger sig med i debatten och som man möter varje dag i tidningen. Men det är väldigt sällan egentligen någon talar om vad de menar med det. Om vi börjar med dig, Kristina. Vad skulle du säga om jag säger? Vad är ett gäng för dig när du är din forskning? Jag börjar med den svåra frågan. Ja, det får du göra. Ja. Jag kommer ställa samma fråga till alla dina kollegor här också. Så det blir rättvist. Absolut. Det är ju mycket riktigt inte en särskilt kanske enkel fråga att direkt svara på. Och det förekommer en mängd olika definitioner som cirkulerar i debatten. Det är ju inte unikt för Sverige att vi inte har haft helt lätt att definiera de här konstellationerna. Det har man haft inom EU också, och man har försökt ta fram kriterier då, ett antal kriterier som ska vara uppfyllda för att man ska kunna tala om gängassocierad kriminalitet. Och de är ganska många, men
De första fyra menar man då ska vara uppfyllda, och de handlar om att man ska samverka när man begår de här brotten. De brottsliga handlingarna ska vara utsträckta i tid. Det ska vara fråga om grova brottsliga handlingar, och man ska genomföra dem för att sist och slutligen antingen tillskansa sig mera makt, alternativt ekonomisk vinning. Och det säger kanske något, men inte jättemycket. För sen beror det ju förstås också väldigt mycket på vilken typ av konstellation det är vi tittar på. Om man är självdefinierad som kanske MC-gängen är, om man är ett stadsdelsgäng, om man har kommit samman i princip som en projektgrupp för att genomföra någonting, eller om man är ett släktnätverk. Så det finns ju en mängd olika sätt helt enkelt att förstå det på. Tycker du att det är bra eller dåligt att det här begreppet gäng har fått en så framträdande plats i den offentliga diskussionen? Både och. Det är klart att vi måste prata om brottsliga handlingar på ett sätt där vi skiljer olika sorters brott ifrån varandra och olika sätt att genomföra brottsliga handlingar ifrån varandra. Nu har ju just gängdiskussionen kommit att bli både oerhört inflammerad och inte så lite av ett politiskt tillhygge. Och där vissa frågor kanske kommer att delvis kidnappas in i den diskussionen, och de kanske skulle må bättre av att avhandlas i andra kontexter och i andra sammanhang. Så det är på gott och ont, kanske jag skulle vilja svara. Tack så mycket. Anna, nu har ju Kristina svarat väldigt mycket på frågan redan, men har du någonting du vill tillägga, eller hur ser din definition av gäng ut? Men jag tycker det var en jättebra definition som du gav precis nu. Men jag tänker också att i sociologisk forskning eller socialantropologisk forskning så har man ju tittat mycket på den litteraturen som kommer från USA. Och där ser ju gängen oftast ganska annorlunda ut än vad de gör i Sverige. Det kanske finns mer en ledargestalt, det finns en liksom hierarki inom gruppen, en identitet. Medan i Sverige, det beror ju på såklart i liksom vilken kontext vi kollar på det, men där saknas ju oftast de mer formella strukturerna. I alla fall i den forskningen som jag har tittat på, där pratar de ju inte om att de liksom skulle tillhöra ett gäng på det sättet, utan säger snarare att de är liksom en grupp kompisar som har kommer från samma område, växt upp på samma gård. Och de skulle liksom inte definiera sig som gängmedlemmar på det sättet. Men sen ser det ju olika ut också beroende på, alltså det skiljer sig Stockholm, Göteborg, Malmö, och det skiljer sig mellan länder i Europa och internationellt och sådär. Så det låter som att det är lätt att definiera och svara på, men det är en ganska komplex fråga. Men är det ibland så att vi liksom klistrar den amerikanska kontexten på det svenska sammanhanget? Att vi har sett amerikanska filmer där liksom gäng som Mara Salvatrustra eller Bloods och Crips och sånt där, att vi har den föreställningen och har med oss den in i ett sammanhang här som inte riktigt stämmer? Ja, bitvis tror jag att många har den föreställningen om att de är väldigt organiserade, alla gäng. Sen finns det ju de gäng som är organiserade och har som en typ av agenda, men de allra flesta har ju inte det på det sättet. Skulle jag nog säga. Ja, men tack så mycket. Jari, om jag säger gäng, vad säger du då? Ja, jag säger så här då, att väldigt mycket utifrån kommande begrepp mot de här personerna som beter sig på ett visst sätt då, va? Om man tittar på fornnordiska gangr, så betyder det liksom en grupp män. På 1850-talet så i England så förvandlades till någonting mer negativt. Det var en grupp män som var kriminella. Om man tittar på USA så är det gangster som också kommer ifrån det här begreppet då. När vi intervjuade 20 män till vår studie så var det ingen som själv definierar sig som en gängmedlem. Precis som du lyfter upp, vi är en grupp kompisar. För att gäng, därför att det kommer inte från dem själva,
utan det kommer från forskningen, från politiken. Alla som vill definiera dem som någonting dåligt. Så att ibland kunde de ha nytta av den här om de ville skapa våldskapital och skaffade sig ett namn. Och då var det bra om tidningarna skrev om dem som ett gäng, backagäng och massa annat sånt. Så att, men när de väl hamnade i fängelse så innebar att det blev väldiga restriktioner för dem. De fick inte samma fördelar som andra fångar. Så att gäng är en negativ beteckning på många sätt för killarna. Mm, tack så mycket. Mikael, hur ser du på begreppet gäng? Ja, det är ju som alla varit inne på. Det är mångfacetterat och väldigt svårt att ringa in på många sätt. Och mycket kommer från USA och... ja, men kan vi säga att den första stora gängstudien kommer 1927 och det är en bok som är på, jag tror, över 600 sidor och det är en kartläggning av 1313 olika typer av gäng. Så att den här, liksom, det här sammansatta fenomenet har man ju med sig från början skulle jag säga, och sen har det dragits åt olika håll av olika skäl, inte minst det politiska som jag varit inne på. Om jag skulle... Alltså jag uppfattar det kanske inte heller som att det är att man definierar sig som ett gäng som är det väsentliga i det här, utan, men däremot att man definierar sig som kriminell. Alltså det är en livsstil som är... Det handlar väldigt mycket om att identifiera sig som en grov brottsling och en person som står utanför lagen och som också är beredd att skydda sig själv och sina närmaste med medel som inte accepteras av rättsstaten. Så att det är den här parallella idén och också det väldigt starka misstron mot staten och det som också kallas för legal cynism, alltså att man inte tror på rättsväsendets sätt att lösa problem och att man både gör det bättre, mer effektivt och framförallt snabbare själv. Skulle du säga att det finns en sorts nästan mytologisering runt gängen eller vad man ska säga? Och då tänker jag till exempel på den här bomben som sprängdes här i Göteborg för ett par veckor sedan, där man ganska snabbt, bara på en halvtimme eller något sånt där, till och med från ganska officiellt håll började prata om gängbrottslighet och sånt där. Att man liksom fyller händelser väldigt snabbt med de här orden och begreppen. Och sen visade det sig i det här fallet vara någonting helt annat. Vad säger du, Mikael? Ja, där var det ju uppenbart vad det verkar fel. Där var man fel ute, de som tidigt trodde det då. Även om jag också kan tycka att det inte var så märkligt, kanske initialt, givet den historia vi har haft då, de närmaste 5-10 år. Eller närmast föregående 5-10 år. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om det där, det mytologiska. Jag skrev en bok redan 2006 om de här, delvis om de här sakerna, men framförallt om polisens arbete som heter Ordningsmakten i stadens periferi. Och som nu har kommit i en ny utgåva. Och där tar jag ju upp det här med vargen är ju ett sånt här fenomen också som i långa tider inte har fått nämnas vid namn och man har liksom gått runt det och bytt namn och pratat om gråben och ulven och sådär, va, tasse och gullfot och, men, så att jag... Mytologiskt eller ej, alltså fenomenet finns där och oavsett vad vi kallar det, vi måste ha någon form av namn för det. Och jag tror att gäng
tillsammans med organiserad brottslighet och som är ändå fyller någon slags funktion. Mm, tack. Jari? Jo, jag tänkte som så att vad är det vi tittar på TV så där kvällarna? Det är liksom drama, böcker, kriminaldrama, ofta då om gäng då. Och där naturligtvis vi närmar oss det fenomenet på lite avstånd och det är lite spännande, lockande och allt möjligt, va? Men i slutet så brukar de här onda få sitt pris, vad ska man säga, någon slags dom och så. Men i alla fall samma med killarna som tittar på de här gangstrafilmerna, de här killarna som själva är med i de här i kriminaliteten. Det är deras idoler många gånger. De här killarna intervjuar berättar att vi tittade jättemycket på dem för att liksom kunna följa. Och det handlar någonstans liksom agens som speglas i de här filmerna. Någonting som de inte själva har i sitt liv. De blir bemäktigade på det viset. Så att vi andra och killarna själva, de närmar sig fenomenet i någon slags mytisk skimmer, idealisering, gangsterrap till exempel. Där är de med sina vapen och pengar och allt möjligt, är någon slags lyckade figurer. Om man tittar på baksidan när man forskar i det här så ser man faktiskt att det är ganska sällsynt det här med verkligen lyckade gangsterliv. Då, va? Så, men det kan vi prata lite mer sen. Mm. För jag tänkte nu har vi pratat om liksom själva begreppet, så vi kanske ska försöka ge oss in i verkligheten eller vad man ska säga. Alltså hur ser då ändå den här brottsligheten ut? Eller hur ser den organiserade brottsligheten eller gängbrottsligheten eller vad vi nu ska kalla den ut idag? Om vi börjar med dig, Kristina. Kan man ge liksom en lägesbild på något sätt? Det kan man säkert. Jag är inte säker på att jag är skickad att ge den lägesbilden. Det är inte främst förekomst som jag har tittat på. Utan jag har ju istället försökt förstå vad det är för slags hjälp och stöd man behöver när man har befunnit sig i miljön och är redo att lämna den. Kanske har varit redo att lämna den länge. Och jag har också försökt att förstå så att säga strukturer utanför de här gängen som sådana eller de här personerna som sådana, professionella som har att verka med brottsförebyggande arbete, med trygghetsskapande arbete. Vilka är förutsättningarna till exempel för att arbeta på ett sätt som skulle kunna hindra rekryteringen in i de här miljöerna eller in mot de här handlingarna? Så det är ju snarast där mitt fokus har legat. Och det återkommer vi ju till alldeles strax. Men Anna, vad säger du? Hur ser det ut från ditt perspektiv om man liksom ska försöka ge en bild av situationen? Men jag skulle nog säga att utan också kanske inte vara helt rätt person för att ge en lägesrapport, men jag skulle säga att det ser ju allvarligt ut. Och det verkar ju inte minska utan snarare gå åt andra hållet. Och jag har ju i min forskning har tittat framförallt på liksom skjutvapenvåldet och unga personer som befinner sig i riskzonen för att hamna i det här. Och där finns det ju många varningsklockor som ringer. Kort lägesbild. Okej, allvarligt helt enkelt. Och det ser ut att bli sämre nästan, eller? Det verkar ju som att skjutningarna inte avtar i alla fall. Ja. Uh-huh. Jari? Om man tittar på lite siffermässigt på det här så var en forskare som heter Amir Rostami som med sina kollegor gjorde en slags kartläggning utifrån polisens information. Och de kunde se att när det gäller MC-miljöer så är det ungefär 5000 personer i dem. När det gäller olika typer av lokala nätverk, lite lösare grupper, så var det 5000 också. När det gäller mer, vad ska man säga, fasta så kallade gäng då, va, så var det 700-800 då. Så att det, och sen maffia var det 400 och så. Va. Så att det,
Det finns ju rätt många killar på ett antal olika orter i Sverige då. Det andra är att det som är allvarligt är att den börjar påverka vår demokratiska samhälle genom de hoten som riktas mot rättsväsendet, mot andra myndigheter och naturligtvis mot medborgare på olika ställen. Så att det är ett allvarligt problem kan man säga. Mm. Instämmer du i det, Mikael? Ja, det är väl svårt att inte göra det med tanke på inte minst på det grova våldets utveckling och skjutningar och sprängningar och dödande. Men också utifrån det som Jari säger med det som man då ibland pratar om som en tystnadskultur också. Alltså att det anmäls inte brott, svårt med vittnen och så vidare. Det är å andra sidan en problematik som har funnits i alla fall sedan jag började försöka följa de här fenomenen för 15 år sedan. Allt det där fanns på plats redan då. En sak som jag vet inte om det är en lägesbild, men jag tycker det är angeläget och i sådana här sammanhang att säga att vi även om det är unga individer som ju ofta då är inblandade i det grova våldet så är detta ingen ungdomsbrottslighet. Utan det här är en brottslighet som alltid har relationer till äldre kriminella personer. Antingen som förebilder eller som man samarbetar med i kriminella affärer eller är lojala med på andra sätt. Så att det är en del av den där kopplingen mellan om vi skulle kanske kunna prata om gatugäng och organiserad brottslighet också. Och den tror jag finns fortfarande och även om många har tonat ner den. Men det verkar ju som de här nya rättsmaterialen via Encro och Anom ändå bekräftar att vi har att göra med hierarkiska relationer här som är viktiga om man vill förstå fenomenet och som också försvårar bekämpandet. Men det kanske var att föregripa. Nej, absolut inte. Hur har det blivit så här då? Om ni säger att det här är ett tämligen allvarlig situation på många sätt. Vad är det som har hänt? Varför har brottsligheten utvecklat sig på det här sättet? Ska vi börja med dig, Jari, denna gången kanske? Det är en väldigt intressant och viktig fråga. Och jag har ju studerat själv finska män som flyttade till Sverige apropå migration. Och kunde notera att även vad ska man säga, deras process var lite komplicerad. Allt emellanåt, framförallt unga män. Men jag kan se liknande mönster här då, att när man kommer till det nya landet och inte finner sin plats. Och det är intressant, det är viktigt att nämna i sammanhanget att det är ungefär 90% män i de här gängen. Det finns inte en enda skjutning där jag har liksom sett att det är en kvinna som håller vapnet eller blir dödad. Det finns. Ja, bra. Men det är huvudsakligen bra, säger jag. Men i alla fall så det är en väldigt manlig problematik då, va? Och man kan fråga sig hur det kommer sig att männen reagerar så på den här underordningssituationen som de hamnar i. Och vi har pratat i vår studie om kompensatorisk manlighet, maskulinitet, där man liksom tittar på vilka attiraljer har de lyckade männen i det övriga världen då, och det är de här statusprylarna. Kan man skaffa dem på något annat sätt? Ja, visst kan man göra det. Så att delar av det goda i livet kan man skaffa fast
inte så lagligt om man säger så. Och den fysiska maskuliniteten som man utvecklar i dem är naturligtvis ett kapital och en känsla av att även jag är någonting i det här samhället. Så att det är mycket, jag har sett i alla fall den här problematiken utifrån könsperspektiv, maskulinitetsperspektivet. Varför tror du, för det tycker jag är ett väldigt intressant perspektiv, det här att det handlar om en sorts kompensatorisk maskulinitet, att man försöker liksom ta positioner som man inte kan få på något annat sätt, kanske lite grann på grund av hur samhället ser ut och vad som premieras och anses vara framgång och sådär. Varför pratas det så lite om det i den offentliga diskussionen? Därför att hälften av befolkningen består av män. Det är naturligtvis inte lätt att börja liksom titta inåt då, va? Finns det någonting i manligheten i sig som kan i vissa lägen bli problematiskt, va? Så att jag tror att det är där det ligger liksom. Det är svårt att greppa det, för att det är oerhört, alla komplexa frågor lämnar man dit hen inom den politiska diskussionen i alla fall så. Tack Anna, från ditt perspektiv, hur förklarar du att det ser ut som det gör? Jag förstår, det är ju en jättekomplex fråga såklart, så vi får ta lite pusselbitar här. Jag tror inte heller det går att ge ett enkelt svar på den frågan, men jag tror, alltså om man tittar på statistik så visar den ganska tydligt att de allra flesta skjutningarna, nu tar jag det som exempel igen, sker i utsatta områden. Och det har nog växt fram under ganska lång tid, de problem som vi ser i just de områdena. Med också att polisen har saknat resurser, skolan ser generellt sämre ut, det brottsförebyggande arbetet har inte fungerat helt enkelt. Och, så jag tror att... Jag håller med, men skulle också se det liksom från ett lite större samhällsperspektiv. Kristina? Ja, jag tänker att precis som du säger, att det finns förmodligen väldigt många svar på den frågan. Och det är ju förstås så att man tittar ju också på frågan utifrån kanske sin forskningsdisciplin och var man kommer ifrån. Jag kommer från socialt arbete och tänker därmed på det här i ganska hög utsträckning som ett socialt problem som också har med våra trygghetssystem att göra. Det finns en sån där gammal liksom klassisk saying att ju mer ett samhälle dras isär så att säga, ju sämre ser motstatistiken ut för det samhället. Och vi har haft en utveckling med drastiskt försämrade socialförsäkringar, drastiskt försämrade trygghetsnät, vilket betyder att en inte föraktlig del av de här killarna, de är uppvuxna med föräldrar som antingen inte har kunnat bli självförsörjande, alternativt befinner sig i någonting som man kanske skulle kunna kalla för in-work poor. Man arbetar, men det går inte att försörja sig på den lön man får in. Det är de framtidsutsikter man ser framför sig. Man bor i ett nedslitet område där man bor ofta mycket trångt. Ibland akut trångt. Och det här har jag också tittat lite grann på för några år sedan i en intervjustudie om trångboddhet. Och man kan väl bara konstatera att vi har en hel kader unga som bostadsmässigt befinner sig i ett otroligt utsatt läge vad gäller nästa stora riskfaktor, nämligen skolmisslyckande. Det är också en ganska välkänd predikator för, om man uttrycker sig slarvigt, ett dåligt liv. Att inte klara grundskolan, att inte ta sig vidare till gymnasiet, får inte sällan en mängd följder som har dels med hälsa att göra och livstidsinkomster, men också faktiskt berör frågor om kriminalitet. Så att när jag tänker på de här frågorna så tänker jag på dem som ett olöst och stort och dessutom illavarslande nog växande socialt problem. Tack. Jag tänker att vi alldeles strax ska ta den här ölpausen och sen ska vi gå över, tänker jag, till att prata lite grann hur man bemöter det här samhällsproblemet helt enkelt. Men innan vi gör det så ska ju du få svara på samma fråga som de andra har fått svara på, Mikael. Alltså vad från ditt perspektiv, från din forskning, hur förklarar du att det ser ut som det gör idag? Ja,
Jag är ju framförallt som polisforskare, och jag skulle vilja lyfta in det perspektivet. Och rent generellt så verkar det, om man maffia och så har ju nämnt, så om det här har någon beröring med maffialivet och maffiafenomenet, så tror jag den en faktor som man lyfter fram där, alltså när maffiaverksamheten växer sig starka, så beror det i väldigt stor utsträckning på att staten är svag. Av olika skäl då, så har staten försvagats. Och det tror jag man kan se i det svenska fallet också på ett ganska konkret sätt, som handlar om den stora polisreform som genomfördes 2015, som ledde till väldigt mycket som försvårade brottsbekämpningen och därmed kan sägas ha försvagat staten under en period då. Bland annat är det ju flera tusen erfarna poliser, brottsutredare, som lämnar organisationen i protest. Och det där får konsekvenser i form att det blir svårare att utreda de här brotten. Och sen är det också så att under den här tiden så bestämmer man sig, det låter kanske helt osannolikt, men att lägga ner narkotikapolisverksamheten så som den ser ut då. Den har ju liksom jobbats upp under lång tid och med polisiära mått mätt då varit framgångsrik. Men den liksom mer eller mindre slås sönder där under några år. Och det tar tid för den att komma tillbaka. Och tittar man också på när morden och skjutningarna sticker iväg, så verkar det ligga ungefär i den perioden när svensk polis är försvagad på grund av den här stora polisreformen. Så, ja. Men det där är ju jätteintressant, för det är ju precis som till exempel det Jari pratade om, med maskulinitetsnormer, någonting som det har pratats förhållandevis lite om ändå. Det har pratats en hel del om den här polisreformen, inte så jättemycket i relation till gängbrottsligheten. Vad tror du att det beror på? Är det en bortglömd fråga, tycker du? Ja, jag tror att den aspekten har glömts bort. Alltså, regeringen gav ju polisen nya instruktioner 2019 att börja arbeta med narkotikan, för att det var en viktig motor i gängkriminaliteten. Men man säger ju inte ett ord om den närmaste förhistorien här då, där den där polisverksamheten har grusats. Och jag menar, narkotikans betydelse i de här sammanhangen, det tror jag ändå att de flesta är med på, att den är betydelsefull. Den narkotikahandeln och framställning och smuggling och försäljning och så vidare. Så att det var ju ett politiskt misslyckande, kan man väl säga, och det kanske är därför som man inte pratar om det. Mm. Tack så mycket så långt. Vi får ta en liten paus nu då, och sen så försöker vi blicka på vad man kan eventuellt göra åt det här samhällsproblemet. Så 5 minuter kan ni passa på att köpa lite öl helt enkelt.
Okej, mina vänner. Då fortsätter vi samtalet här framme. Ni kan ju såklart fortsätta att köpa lite öl i smyg under tiden vi pratar. Och på en timme hinner vi ju såklart bara liksom skrapa lite på ytan utav det här komplexa och stora samhällsproblemet. Men en början är alltid en början. Nu har vi ju pratat lite grann om varför, hur det ser ut, varför det ser ut som det gör. Och då blir det ju på något sätt logiskt också att fundera kring vad man ska göra åt detta för att göra saker och ting bättre helt enkelt. Och det här är ju verkligen en av de riktigt stora politiska frågorna för tillfället. Senast igår hade Moderaterna och Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna och Liberalerna en stor debattartikel i Dagens Nyheter med 20 stycken punkter på vad man ska göra åt gängbrottsligheten. Många av dem gick ut på skärpta straff och mer poliser och sådana saker. Vad säger ni? Vad gör man för att bemöta organiserad brottslighet eller gängbrottslighet eller vad vi nu väljer att kalla den? Ska vi börja med dig, Mikael, som är polisforskare? Du sjunker ihop, då börjar vi andra ändan i så fall. Ska vi börja med Kristina istället? Ja, ännu en 10 000 kronors fråga då. Ja, man kan väl dela upp svaret i flera, som med de flesta frågor kring den här sortens kriminalitet. Men jag förmodar att du tänker att vi skulle kunna prata lite grann om stöd och hjälp till personer som artikulerat vill bort ifrån miljön. Därför att det finns ju förstås ett antal sociala insatser som man kan rikta brett, långt, långt före vi hamnar så här långt. Men om vi nu talar om den grupp som har efter ganska lång tid av tvivel och funderingar kommit fram till att jag behöver göra någonting åt mitt liv, så finns det ju stöd och hjälp att få. Jag har tillsammans med min kollega Torbjörn Folkby, som är professor vid Linnéuniversitetet, ganska nyss färdigställt en utvärdering av det som ibland kallas för exitprogram eller avhopparprogram, ett icke-myndighetsdrivet sådant. Och det man kan säga huvudsakligen, om man ska dra ihop vad man kan se där i en liten buljongtärning, så kan man väl säga att det handlar i huvudsak om två stycken spår. Det ena handlar om att hjälpa individen att kvalificera sig till det som vi kanske skulle kunna kalla för majoritetssamhället. Eftersom det här är personer som inte så sällan saknar fullständiga betyg från nionde klass, som inte har gymnasieutbildning, som har ett CV som är helt tomt på så att säga reguljära yrkeserfarenheter, som inte har körkort, som kan behöva till exempel få psykiatriska eller neuropsykiatriska utredningar, som inte är sjösatta, som behöver en bostad. Alltså allt det här som utgör en korsett för så att säga ett vardagligt vanligt liv är inte på plats, och den måste komma till stånd. Så den ena delen handlar om den här formella kvalifikationen för att så småningom kunna ta steget ut. Och den andra delen, om man ska beskriva den, kan man säga att den handlar ungefärligen om en inre omstrukturering av ett sätt att tänka på, ett sätt att fungera på. I det program som vi tittar på så får deltagaren en eller flera egna coacher som så att säga finns med då dygnet runt. Och bland det första man gör tillsammans med den coachen, det är egentligen att träna ganska basala färdigheter, som att åka tunnelbana i rusningstid utan att få en panikångestattack eller känna sig trängd. Att klara av ett köpcentrum klockan 5 en fredag på löningsdagen. Att så att säga relatera till sig själv och andra på ett sätt som man kanske inte har gjort på många år.
Och det som fordras för att de här två så att säga aspekterna av behandlingen överhuvudtaget ska komma till stånd, det är en stark och förtroendefull relation till den behandlande personalen, så att man överhuvudtaget kan komma åt att ställa de här kraven och börja diskutera de här tankemönstren. Det är ju egentligen, om man kokar ner det, inte konstigare att man har ett tankemönster som livsstilskriminell än att man har ett tankemönster som förtidspensionär, eller när man blir förälder får man ett nytt tankemönster. På samma sätt så har man ett visst sätt att betrakta världen och sig själv och sin funktion i världen om man lever gängassocierat eller av och till lever gängassocierat, och man behöver hjälp att jobba med det här kognitiva schemat. Och det gör man bland annat med coacher, och det gör man också tillsammans med terapeuter. Så det är ett ganska stort arbete som måste göras, och det görs inte på några veckor eller några månader, utan det här är ju ofta program som behöver sträckas ut. Och de behöver ofta också följas av en ganska lång period av eftervård. Behövs det mer sådana här program? Behövs det satsas mer? Ja, det tror jag man skulle kunna säga att det behövs. När vi intervjuar personer som har fått den här typen av hjälp, alltså klienter i den här typen av program, så får vi ju väldigt mycket berättelser om den kamp som har föregått att man väl skrivs in i programmet. Så det är alltså dels så att den här individen måste driva det här väldigt, väldigt hårt. Och man måste inte så sällan också ha turen att träffa en polis, en frivårdsinspektör, någon från socialtjänsten som så att säga har nycklar eller kontakter eller hjälp. Sen handlar det om att övertyga hemkommunen om att den här relativt sett ganska kostsamma insatsen, den ska ni satsa på mig. Och det här är ju som regel ganska pressade individer. Inte så sällan så lever man med olika former av hot. Man kan inte gå ut, så att säga. Man kan inte gå ner till ett socialkontor och be att få prata med en socialsekreterare. För det kan utgöra ett ganska starkt hot mot ens liv. Man går med väst och man måste vidta en massa åtgärder för att skydda sig. Och man lever med en väldigt hög stressnivå. Så att det ställs egentligen, får man nog ändå säga, ganska höga krav på att de här individerna ska orka driva sin sak och orka motivera den här kostnaden som man kommer att innebära. Mm, tack så mycket. Så exitprocesser är en viktig sak att ha med sig, ja, när man pratar om det här. Jag ska påminna er om att ni jättegärna får ställa frågor också i eventet på Facebook, så kommer vi ta upp dem här om en liten stund. Anna, vad skulle du säga? Om man vill komma åt gängbrottslighet, eller vad vi nu ska kalla det, hur ska vi som samhälle agera? Men jag håller med faktiskt precis vad du sa här. Jag tror också att de allra flesta som jag intervjuar och möter, de säger också att vi vill faktiskt lämna den miljön vi befinner oss i. Och jag tror att man skulle vinna mycket på att liksom arbeta med den här avhopparverksamheten och bli liksom bättre och mer effektiv på det. Så tror jag också att det brottsförebyggande arbetet skulle kunna bli bättre om jag frågar de här individerna till exempel varför gör du som du gör, så säger de också att de liksom saknade förebilder när de växte upp. Och jag tänker att civilsamhället är i Sverige stort, det är engagerat, det finns många föreningar, fotbollsklubbar, och man skulle kunna bli mycket bättre på att inkludera dem i dialogen. De nämns ju ofta som en viktig aktör, men jag tror att de skulle behöva mer resurser kanske för att arbeta. Det är ofta de som möter de här killarna som liksom är på väg in i gänget. Så satsa mycket mer på det. Så på något sätt alltså dra in Föreningssverige mycket mer i något sorts brottsförebyggande arbete helt enkelt? Ja, och i dialogen. Mm. Hur skulle det konkret kunna se ut? Men man pratar alltid om att polisen måste göra mer, socialtjänsten måste göra mer. Men civilsamhället, tänker jag, de
finns redan där. De har ofta liksom bra kontakter, de har kompetens, men saknar resurser. Så inkludera dem mer i diskussionen. Mm. Tack så mycket. Eller förlåt, skulle du... Jag skulle säga att de flesta vill ju liksom alltid ha mer resurser och bättre samverkan. Det är ju någonting som det alltid nämns. Liksom. Men jag tror att man skulle kunna bli bättre på att koordinera det där resurs- och samverkansarbetet. Mm. Och sen också tror jag det är viktigt att man fortsätter att inkludera forskning i det här. Att man liksom utvärderar, man fortsätter att studera effekter av interventioner och metoder och så vidare. Och att man kanske också har en bättre dialog med forskare. Upplever du att det är någonting som saknas? Kanske framförallt i liksom den offentliga diskussionen då, att forskningen inte tas med? Ja, till viss del i alla fall när det handlar om att titta på liksom effekter av vissa projekt och insatser och så. Kristina? Mm. Jag tänker också apropå det här med för samverkan måste vi. Vi kommer så att säga inte åt det här utan samverkan. Men det man också kan se det är ju att samverkan har så att säga en bortre gräns. Vilken typ av krav kan man rikta mot en person anställd i en stadsdel inom en förvaltning? Till exempel när man arbetar trygghetsskapande eller brottsförebyggande så, i samverkande former så finns bland annat en modell där man gemensamt ska göra det som brukar kallas för en orsaksanalys. Och när man tittar lite närmare på metodstöden kring den här typen av arbete, det vill säga vad är det praktikerna ska göra, så är det här väldigt löst specificerat. Så man kan ju hamna rent av med frågan, ja vad är en orsak? Och vad ska inte betraktas som en orsak? Är en orsak till exempel dålig belysning vid skola X? Och därmed kan man langa. Ska vi nöja oss med belysningsfrågan? Eller ska vi gå ännu längre? Varför hänger ungarna överhuvudtaget utomhus? Har det med fritidsgården att göra? Har det någonting med bostadssituationen att göra? Men då sitter man ju kanske en kurator från en skola, en områdespolis, en rektor. Man har inte räckvidd att diskutera frågor om exempelvis trångboddhet. Man har inte räckvidd att komma åt frågor om öppettider på fritidsgården, antalet fältsekreterare. Så jag tror att vi behöver bli mycket, mycket mer tydliga uppifrån och ner när vi talar om för praktiken, försöker tala om för praktiken vad det är man ska göra. Så måste man vara väsentligt mer specificerad för att en orsak kan vara så att säga allt från A till Ö, och då måste någon säga här sätter vi gränsen. För nu hamnar man när man tittar på samverkanspraktiker med att man egentligen inte kommer åt att jobba med det som man ofta själv bedömer är grundorsakerna. Mm. Så som kuratorn vet mycket väl att det är trångboddheten som är problemet, men har inte de resurserna eller den makten eller de befogenheterna att adressera det. Anna, det ser ut som du vill säga någonting mer. Nej, men jag tänkte bara tillägga också att jag tror också att vi behöver mer kunskap om vad det är som lockar de här individerna in i det. Jag tänker för att många pratar också om det här med makt, heder, inte tappa ansiktet. Alltså att vi måste komma åt det. Jag är inte säker på hur man ska göra det, men få en bättre liksom förståelse i vad det är som lockar med det här och hur det har kunnat bli så viktigt att inte tappa ansiktet så att du är beredd att skjuta någon annan för att liksom bevara din egen heder. Och då tangerar vi ju lite grann Jaris maskulinitetsforskning också. Men Jari, om du skulle fundera kring vad man ska göra åt den här problematiken, vad tycker du att man ska göra då? Hela vår studie gick ut på exitprocesser då, va? Och vi såg att av de här 20 killarna var 9 stycken personer som var LVU-omhändertagna tidigt.
Och ungefär 9 till hade ungefär liknande hemförhållanden, men de hade inte blivit omhändertagna. Det vill säga att familjens betydelse blev väldigt central i vår studie. Och nu måste jag säga att våra killar hade varit i gäng eller den typen av konstellationer från 4 till 20 år. Så att det var inga sådana som kom in och ut. Så, där, va? Så att det var en lite tyngre problematik. Så att så tidigt som möjligt. Men det här med att LVU om det tar barn är inte så lätt, för att alla de här killarna var fruktansvärt hatiska mot myndigheter och tog ut det liksom vid varje situation som var möjligt, och framförallt när de väl hamnade i fängelset och så. Så att de var inte lätta att tas med. Det var hatet som var livslångt, om man säger så. Sen kan man prata om det polisiära arbetet. Det är oerhört viktigt när vi har kommit väldigt långt. Exitprocesserna är viktigt när vi har kommit så långt. Men det är ganska sent i processen. Du lyfter upp, ja, men vad ska man göra? Du var lite grann det här med vara så tidigt som möjligt, så att. Och centralt är det ju naturligtvis stöd till familjen och stöd till områden där det är resurssvagheter. Skolan är väldigt central som kan reparera en hel del. Men vad händer med skolorna? Vad händer med lärarna från ett antal områden? Det är det mycket som händer där som är både strukturella men också kopplade till familjen och personerna. Mm. Tack så mycket, Mikael. Om du från ditt perspektiv funderar kring vad man bör göra. Alltså, det är ju mycket klokt som har sagts här, alltså kring exit, avhoppare, hur man tar sig ur den här miljön och kan komma tillbaka och making good, som man. Liksom många av de här som har tagit sig ur också vill ge någonting tillbaka och hitta vägar för det. Det tror jag. Och civilsamhällets betydelse. Jag har tidigt också liksom reflekterat kring att de är fortfarande nästan aldrig med i samverkansinsatser. Men en del av det kanske beror på att, jag menar, civilsamhället i den här typen av förortsmiljöer är ju oerhört heterogent. Det är ju så väldigt mycket olika folkgrupper som bor där med olika språk och så vidare. Va? Så att här finns ju en annan problematik, va? Som kriminologerna brukar prata om som låg kollektiv förmåga eller en svag social kontroll i bostadsområdet. Alltså, det är ju också att få människor bara lita på varandra och kunna hjälpa varandra och gå över kulturgränser och så också. Det tror jag också är ett viktigt arbete. Men ja, det är ju lättare att säga naturligtvis än att fixa på något sätt. Polisens numerär. Nu kanske jag talar egen sak. Jag är ju inte bara på Göteborgs universitet. Jag är också verksam vid polisutbildningen i Borås. Men de facto så ligger ju Sverige nästan allra lägst i Europa sett till antal poliser per 100 000 invånare. Så att det där temat med en svag stat eller vad man ska säga som vi var inne på tidigare. Jag tror att det där är en illustration till det också. Så att ja. Mm. Vet ni vad? Vi har pratat en timme här framme med en liten paus då i och för sig. Men jag tänkte att vi skulle runda av lite populistiskt med att ni får säga en eller två saker som ni tycker är, om ni verkligen fick välja någonting som ni tycker att samhället bör satsa på. Vad skulle det i så fall vara? Sen släpper vi in publiken med frågor här. Vi har fått en hel rad frågor redan. Jag vet att det inte är jättepopulärt bland forskare att man gör på det här sättet, men
ändå. Kristina, känner du dig manad? Om du fick önska någonting. Manad vet jag inte om jag känner mig. om jag finge stapla upp 20 åtgärder. Om jag lämnar mina egna forskningsfält lite grann, så tror jag att vi måste börja diskutera var vi tänker oss att vi ska landa med arbetet kring strukturellt missgynnade förorter. Vart ska vi med det arbetet? Vad ska så att säga jämlikhet och jämställdhet tillåtas att betyda, och vad ska det tillåtas att kosta? Jag skulle uppskatta om vi kunde föra den diskussionen parallellt med de andra diskussioner som vi just nu för kring gängassocierade unga män. Men sen skulle jag också vilja lyfta skolans både fantastiska möjligheter men också ganska utsatta position. Det är ju som Jari lyfter, inte så sällan i skolan som vi har möjligheten att möta så att säga alla ungdomar i ett område. Komma åt breda preventiva insatser som inte behöver vara utpekande. Men idag har vi ju också ett problem med vissa skolor är så kallade frånvalsskolor av olika skäl. Det vill säga att det försvinner elever till en viss typ av familjer, och kvar så blir inte så sällan elever med en liten högre grad problem. Så den kommunala skolan lever ju idag med en uppsättning problem som man inte gjorde för 10 år sedan, vilket försvårar det preventiva arbetet. De frågorna skulle jag också vilja få upp mycket högre på agendan som en början. Mm, tack så mycket. Anna? Jättesvårt, men jag ska hålla mig kort. Jag tycker det borde satsas mer på förebyggande arbete i utsatta områden och möjligheter att lämna en kriminell miljö, så avhoppa verksamheten då. Mm. Tack så mycket. Jari? Ofta det är liksom fel att göra så mot forskare. Säg en sak då, va, när vi håller på som komplicerar alltid saker och ting. Men man får faktiskt säga 2 saker. Jag är inne på samma front, för att när vi kommer in sent och gör studier om avhopp, så är det mycket som har hänt redan, alldeles för mycket. Även polisen säger vi kan göra vårt, men vi kan inte fixa det här problemet. Det är alla andra som måste till, och väldigt tidigt. Och någon har redan lyft upp här, vi behöver behöver få med de här individerna som bor eventuellt på de här utsatta områden. De måste finnas med i den här planeringen, så att det inte kommer forskare och massa andra myndighetspersoner med sina projekt. De är där 2 år och så försvinner de. Ingenting händer förutom att de får en bättre karriär själva då, va? Så att det är liksom väldigt mycket den typen av tänkande som vi behöver i det här sammanhanget. Jämlikhet, jämställdhet, likställighet, det är de orden som måste gälla där också. Mm, tusen tack. Mikael? Ja, jag tror att de här strukturella frågorna är säkert viktiga och så. Men man behöver ju också... Jag tror man behöver komma ihåg alltså att de allra flesta som lever under de här utsatta förhållandena begår inte brott, va? Och väljer inte en kriminell karriär. Så att jag tror att vi skulle behöva veta mer om vägen in och vägen, alltså de beslutsfattande i brott, varför man väljer som man gör och vad det är som lockar och också drar i den kriminella världen. Lite där jag började. Alltså, det här är personer som initialt i alla fall vill vara kriminella och ser sig som kriminella och ser att de har sin plats på gatan. Va?
Så att liksom själva regelbrottet och också den moralbildning som är förknippad med det, det tror jag vi skulle behöva fokusera, om inte annat forskningsmässigt, mer på. Tack. Mm. Mer forskning helt enkelt. Då kommer jag börja ta lite frågor från publiken här, och de är minst lika kniviga som mina frågor. En första låter så här. På vilket sätt kan grundskolan arbeta bäst för att bryta rekryteringen till gängen? Vad spelar störst roll? Elevsammansättningen, lärarbehörighet, relationer till vuxna förebilder, språkutveckling och så vidare. Är det någon här som känner att det är en fråga som ni behärskar? Kristina? En bedövande tystnad. Ja. Ska ni tänka lite grann på den, så tar vi en annan under tiden då. Vad har varit framgången med Malmös program Sluta skjut? Och det är en fråga till dig då, Mikael, tänker jag. Har du också tittat på det? Ja. Förlåt, det har jag missat. Då är det en fråga till dig, Anna. Ja, men vi kan svara båda två. Jag tror att det är för tidigt att säga exakt vad effekterna är. Men jag tror det som har varit framgångsrikt har varit ett mer liksom fokuserat samverkan helt enkelt. Mellan polisen, mellan socialtjänsten, frivården, kriminalvården, rättsväsendet och avhopparverksamheten. Ja, för de som kanske inte har jättekoll på hur man har arbetat i Malmö, hur skulle du sammanfatta det här programmet Sluta skjut? Vad var det för någonting? Det bygger på en metod som kallas för Group Violence Intervention, som kommer från USA från början, där man jobbar efter teorin Focus Deterrence, fokuserad avskräckning, som bygger på att... Att polisens roll i det här blir att liksom varna de gängkriminella att om ni begår brott så kommer det ge konsekvenser. Men man har också med den här lite mjukare, softare approachen där man säger att vill ni lämna så kan vi hjälpa er att hoppa av. Väldigt, väldigt kortfattat kan man säga att sammanfatta det så. Om du ville säga någonting också. Vad var frågan om det? Den var så här. Ska vi se. Vad framgångarna är. Vad har varit framgången med Malmös program Sluta skjut? Ja, det finns ju två utvärderingsrapporter som man kan läsa om det på Brottsförebyggande rådets hemsida. Författarna är väl försiktiga i sina slutsatser just, va? Och det avviker ju en del från den amerikanska förebilden, det här svenska exemplet. Bland annat är ju åklagarna inte med i det svenska arbetet, och de har en väldigt viktig roll i den amerikanska modellen. Jag tycker det är viktigt att säga där att det handlar ju om att få ner det dödliga våldet. Och jag tror att man bara ska använda den när det är akut. Så att jag tror inte man ska göra om det till någon slags program för avhopparverksamhet. För att där finns det redan... liksom goda exempel och bra metoder, va? Så att behåll den modellen när det verkligen finns läge att jobba med. Ja, det är ju faktiskt avskräckning. Det handlar om att skrämma grovt kriminella. Och det i sin grund, va? På ett ganska raffinerat sätt som vi inte kanske kan gå in på här nu. Nej. Ja, då hänvisar vi till rapporterna helt enkelt.
Färmäsk undrar så här. Skulle inte dessa problem försvinna om droger var lagligt så som Mariana? Jag tycker själv att problemet också ligger i de som köper droger. Då finns en stor efterfrågan. Vad tycker ni? Ska man legalisera vissa droger? Jari? När man tittar på legaliseringen av cannabis till exempel i USA, eller i Kanada menar jag, så har det visat sig att förutom den legala handeln så har det blivit väldigt, väldigt stor handel vid sidan om som styrs på liknande sätt som innan, där man erbjuder kanske starkare form av cannabis och massa annat. Så att den tar inte bort den svarta marknaden och kriminaliteten, utan till och med kan öka det. Och det här är liksom ganska tidiga resultat av det här, men det pekar åt det hållet att det inte liksom blir så lätt, va? Så att det händer något annat också. Så. Självklart. Jag tror också man ska, det är ju så mycket ord och uttryck i det här med sammanhangen och så, men när jag studerade detta mer ingående för 10 år sedan så pratade man ju och beskrev de här miljöerna som multikriminella. Och jag tror det är viktigt att komma ihåg. Narkotikan är viktig, jag har varit inne på det själv förstås, men det finns också andra delar som är väldigt inkomstbringande i det här sammanhanget. Och inte minst grova stölder av olika slag. Och då pratar vi riktigt grova stölder, typ 55 lastpallar läckerol. Det kan ni betänka, om man klarar av att stjäla det och få ut det på marknaden igen, då är man rätt väl organiserad. Så att stöldbrottsligheten glöms ibland bort i de här sammanhangen. Men den finns ju där tillsammans med mycket annat naturligtvis, som handlar om utpressning och bidragsbrott. Ja, det är ju väldigt mycket annat. Då ska vi se. Vad tycker ni... Nej, du sa fel. Nu blir det en helt annan fråga. Vad tycker ni om gangsterrap? Det var inte frågan, utan... Tycker ni att gangsterrap påverkar, inspirerar dessa unga till att bli kriminella? Det är ju faktiskt en fråga som har diskuterats ganska mycket. Anna? Jag tror inte det. Alltså det finns säkert liksom en viss påverkan och att många tycker att det är... kul och häftigt att hålla på med det. Men jag tror inte att det är väldigt många som håller på med den typen av musik som inte är kriminella. Men jag har faktiskt inget bra svar på det, jag vet inte. Nej, är det någon annan som har någon fundering kring det? Jag tänkte bara instämma med det där att det är nog ganska svårt att belägga liksom hur det sambandet då skulle se ut mellan gangsterrap och sen en kriminell handling. Men däremot kan vi ju se i vissa fall i Sverige att vissa rappare har dragits in, till exempel i Järva-konflikten så var det flera rappare inblandade. Och då har de tvingats ta ställning och då skriver de musik om konflikten, som i vissa fall då hamnar på Instagram och på YouTube och så eldas konflikten kanske på. Men det är nog mindre för att man tar intryck av att det där är en så cool artist, utan det är nog snarast att det där är en av oss som skriver om vår värld, och så kan man förmedla kanske latenta hotelser eller skryt eller så via den här artisten. Men jag har väldigt svårt att se att det skulle så att säga förmå någon att gå över en tröskel, men det kanske en musikforskare skulle svara på. Jari? Det finns väldigt lite forskning om det. Det är svårt att forska, men det som jag kan säga att det som jag har hört om olika studier, att när man pratar med killar som är inne i den världen redan, blir lite inspirerade av det, att det är något som ändå så lyfter upp vår värld. Vårt sätt att vara då. Va? Så att det är någon slags den typen av berättelse som är intressant. Ja, jag tänker också att det där när man ska prata om musik eller kulturs generella inflytande på ungdomar, så får man hålla tungan rätt i mun, för att vuxenvärlden har väl haft
moralpanik lika länge som vi har haft ungdomar och kanske längre än så. Och det har varit mods en gång i tiden och det har varit punkar en gång i tiden. Så att vi får iaktta viss försiktighet där, så att man inte också börjar tillskriva den här kulturen saker som den kanske faktiskt inte inrymmer. Mm. Tack. Då tar vi nästa fråga här och den kommer från Karin Håkansson. Vad tänker ni i panelen om boken Familjen? Och då menar hon inte att ni ska liksom recensera själva boken, utan hon undrar snarare vad tillför den samtalet om gäng och klaner? Och jag tänker att i detta kanske ligger snarare en fråga om alltså det här begreppet klaner som också har börjat fara runt i diskussionen. Tillför det någonting till vår förståelse av den här problematiken? Jari? Det var en väldigt intressant bok, och när vi försökte få tag i personer som för intervjupersoner, så det var ingen från klaner som kom till oss och ville berätta, för att det är liksom ännu mer hemlig värld än många andra, och det är därför också den konstellationen med sina släktskapsband och lojalitetsband är oerhört både spännande och svår att forska i, samtidigt som den kan fungera som en väldigt kraftig på vissa områden, vilket är allvarligt för sig då. Framförallt när det är flera personer som ingår i de här klanerna. De behöver naturligtvis inte vara kriminella alla på något sätt, utan men det räcker att det är någon som är det, och de är väl skyddade av själva systemet. Så. Mm. Tack. Så kommer en fråga från Andreas Eriksson. En rapport från Riksrevisionen visar att polisen i flera fall ej lyckades utföra regeringsuppdraget att placera om poliser till utsatta områden. Är myndigheterna som arbetar i anslutning till gängkriminalitet tillräckligt effektiva i utförandet av sitt uppdrag? Mikael, känner du igen detta? Ja, jag känner igen det. Är de tillräckligt effektiva? Ja, jag har precis nyligen läst en rapport från internrevision, polisens internrevision, där man granskar det som man kallar för utvecklingscentrum, och som är en slags FoU-verksamhet, forskning och utvecklingsverksamhet, som skapades också i samband med polisreformen. Den granskas på fyra områden, bland annat kunskapsspridning och hur man handskas just med ekonomiska förutsättningar och en del annat. Och på alla de där områdena så är det rödmarkerat. Alltså det är en mycket väsentlig brist i verksamheten. Och alla de där problemen som identifieras, de identifierades redan 2015. Men den här organisationen genomfördes ändå. Jag har ju i många sammanhang försökt driva tesen att man borde nog lyssna på de som jobbar i verksamheten i lite större utsträckning, och att där på något sätt ligger kanske nyckeln också till mer effektiva verksamheter. Så att, ja, var svaret ja eller nej där? Att det går att effektivisera, det gör det nog. Kristina? Jag tänker också på frågan om skolan. Nu ska jag absolut inte utge mig för att vara skolforskare, men om man pratar om myndigheters effektivitet eller möjligheter att vara effektiva, så är det också frågan om ramanslag och hur de ser ut år från år. Det finns ju sedan början av 90-talet ett krav på en slags produktivitetsökning. Den finns även inom universitetet, den finns också inom skolan, och den kan gestalta sig som att man, nu ger jag en fiktiv siffra, men att man skriver upp anslaget med 1,6%, men så ser vi att löneökningarna blir 1,9%.
för det året, ja, då, de resurserna måste ta någonstans ifrån. Och rektor måste hålla budget. Och det kan leda till 1,5 tjänst som försvinner terminen därefter, kanske i elevstödjande verksamheter. Så att effektivitet är ju också kopplat till ramanslag. Och det är väl också en diskussion som vi får ha när vi ska försöka bedöma just den här effektiviteten då. Mm. Tack. Nu har vi en jättelång fråga här, ska vi se. Jag tror att vi ofta kan hitta förklaringar i våra nedärvda evolutionära egenskaper och förmågor. En person som inte identifierar det svenska samhället som sin ingrupp, som upplever sig vara i utanförskap, kommer oundvikligen söka en annan grupp att vara del av. Att finna sin plats, sin sociala grupp och sitt värde i den. Vad kan evolutionära drivkrafter och evolutionspsykologi lära oss kring hur vi bör jobba preventivt med att skapa bättre ingrupper och berättelser för dessa individer och grupper? Hur kan man hjälpa förändra att i sin tur bättre? Hur kan man hjälpa föräldrarna att i sin tur bättre hjälpa de utsatta barnen? Anna, det kanske är en fråga till dig som socialantropologen då. Eller? Jättesvår fråga. Ja, jättespännande fråga. Jag tror inte alls att jag är rätt person att svara på den faktiskt. De evolutionära... Är det någon annan som kanske... Men känslan av att inte känna sig tillhörig, vad kan man tänka kring det? Ja, där finns det i sig mycket man kan säga. Och det tror jag stämmer. Att människor oftast söker sig till grupper som liknar dem själva och så vidare i ett klassperspektiv, genusperspektiv och så vidare. Men just om hur jag skulle koppla det till gängkriminaliteten är... Jag har faktiskt förlåt att jag kastade frågan på dig. Är det någon annan utav er som tänker någonting kring... den här ganska långa frågan? Det är ju naturligtvis en intressant fråga som jag har faktiskt inte sett någon forskning om. Och vi på socialt arbete, vi fokuserar så mycket på samhällsorsaker så att just den här genetiska variabeln, den är borta väldigt mycket. Sen inom psykologin diskuterar man också om personlighetsdrag som skulle kunna bidra till att man liksom är mer spänningssökande eller något annat. Och, ja, det finns alltid stora diskussioner mellan oss som ser väldigt mycket samhällsorsaker och de som tittar på de här människans inre egenskaper på något sätt. Och, ja, det finns en diskussion där. Mm. Då får vi lämna den frågan kanske till ett senare tillfälle då. Daniel Ågren undrar, hur ser gängens ekonomi ut? En fråga av ett helt annat slag. Tuffa frågor. Jari? När det gäller ekonomin så kanske inte gängens. Då, jag har ju diskuterat med de här killarna som har varit väldigt rika under en månad och väldigt fattiga nästa månad. Så att det, alltså, om det kommer in väldigt mycket pengar så på något sätt så kan på en helg när man ska sköta sina sociala kontakter med hjälp av pengarna och drogerna kan gå lika mycket. Va? Så att ingen av de här killarna hade sparat någonting. Jag har väl hört någon ledare som lär sig ha köpt ett företag efter att han slutade, men det är ytterst sällsynt då. Va? Så att, något mer att tillägga? Ska vi avsluta med en väldigt konkret fråga då, som Johanna Larsson har skickat in. Och hon undrar så här. Har ni något tips på hur man kan få en bra översikt över vilka kriminella nätverk vi har i Göteborg och hur de är uppbyggda och fungerar? Finns någon forskningssammanställning eller liknande? Tack på förhand. Bara fråga, var det specifikt i Göteborg? Ja, men det går säkert bra med annat också, tänker jag.
Men jag tänker att ett bra sätt att börja kan ju vara att läsa Brås rapporter. Där får man ganska snabb liksom, kunskapsöversyn och så kan man söka sig vidare där. Men just Göteborg... Brottsförebyggande rådet alltså. Ja, men just Göteborg... Ja, förlåt. Ja, men fortsätt. Nej, jag skulle bara säga att just Göteborg specifikt vet jag faktiskt inte. Jag tänkte bara, jag undrar om inte det var du som började med att säga det, att de här konstellationerna... Det är ju inte som att ha ett bibliotekskort i en klubb. Jag tillhör någonting. Det är ju, jag tror att det var du som började med att lyfta det. Det är ju inte sällan kamratkretsar eller bekanta. Det är någons bror som behöver hjälp med någonting. Så att jag tror att skulle man ge sig på att göra en sådan kartläggning, den skulle kanske kunna gå att genomföras efter viss möda. Men den skulle väl med hög sannolikhet vara helt inaktuell. Kanske bara veckor eller månader senare, i åtminstone min föreställning, om nu någon forskare tog sig an uppgiften. Mm. Tack, det var väl ett väldigt bra svar, Jari. Jag skulle vilja förstärka det för att polisen i Stockholm gjorde en studie mellan 2015 och 2017. Och under den tiden så hade hälften av de här 50 nätverken försvunnit och det har kommit nya till, så att det blir väldigt svårt att mäta det så. Jag tänker också på frågan om hur lojaliteter skiftas. Återigen, när man tittar på Järva-konflikten så kan man ju se att där kunde en person tillhöra dödspatrullen vecka 47, men vecka 50 tillhöra 28 som var de absoluta rivalerna. Så det är nog också svårt att, så att säga, få de här grupperna att ligga still med x antal fasta medlemmar, eftersom man också då byter positioner sinsemellan. Mm. Det är väl också så att polistillslag förändrar sammansättningen och öppnar för nya. Men det är inte en bra tips att läsa en eller två texter av oss. För vi är ju inte i huvudsak pratande människor utan skrivande människor. Så att det är väl mitt bästa tips. Ja, ni har ju till och med en bok liggande på bordet där. Ja, ja. Vill ni tipsa själva eller ska vi vara lite mer ödmjuka och bara säga att man får söka på era namn helt enkelt? Nu när jag ändå är här så finns det en bok från Daidalos, Bland bröder och fiender. Och när vi tänkte på den här titeln så tänkte vi först då här liksom att bland bröder som också kan bli fiender, det vill säga att det finns fiender inom broderskap och utanför broderskap. Det är viktigt att veta. Mm. Jag kan intyga att det är en väldigt intressant bok dessutom. Tack så jättemycket för att ni kom hit och delade med er av all er kunskap. Och tack så jättemycket för att ni kom hit och lyssnade. Jag tycker de är värda en applåd. Och nästa gång vi har en sån här afterwork på Pustervik är det den 23 november. Så håll gärna utsikt i sociala medier och sådär efter nya samtal helt enkelt. Tack så mycket.